Vad händer när vi dör egentligen? Det där kan ju tyckas som en väldigt teoretisk frågeställning, filosofisk kanske. Men det är just den sortens diskussion som Jesus är indragen i när vi läser evangelietexten den här söndagen. För det fanns olika övertygelser om vad som händer med ett liv efter döden. Och Jesus kliver in i samtalet och han hänvisar tillbaka till Moses. Som när Moses möter Gud i busken som brinner, så möter han Abrahams, Jakobs och Isaks Gud. Och det tar Jesus som intäkt för att Gud inte är en Gud för de döda, utan för levande. Alltså vårt liv här och nu är inte bara här och nu. För Gud är alla människor levande. Frågan om vad som händer när vi dör kan tyckas vara teoretisk eller filosofisk. Men en helg som den här, när många av oss söker oss ut till stället där man kanske har begravt en nära vän, en familjemedlem. Och man går dit och man står där och vi tänder vårt ljus tillsammans med alla andra som tänder sina ljus och smyckar graven. Så är inte frågan bara teoretisk. Utan den kommer nära. Den kanske kommer nära som en saknad, som en tomhet och som just en fråga. Är detta allt? Så blir frågan om vad som händer när en människa dör också en själavårdsfråga. Det vill säga det rör mitt inre, det som är viktigt för mig. Och det skapar känslor som jag behöver sätta ord på, bearbeta, ha någonting att hålla i och vägledas av. Men det är inte bara en själavårdsfråga. För om man läser den här söndagens texter så verkar det vara mycket mer än så. Alltså inte enbart, hur viktigt det än är, men inte enbart en personlig frågeställning om vad som händer med de som har gått före mig. De som jag nu saknar. Texten vi läser från Gamla testamentet, det är Josua bok. Det är ett kort utsnitt ur den texten alldeles i början. Och Josua, han är den som tar över efter Mose. Och Mose, han har ju fått uppdraget att föra folket ut ur Egypten ifrån slaveriet och till ett annat förlovat land. Det ska bli bättre. De har fått det här löftet av Gud. Och han leder folket och de vandrar. Och den vandringen, den blir mycket längre än vad de alla kunde föreställa sig. Åren går. Decennierna går. Och med Moses är det så att han faktiskt inte når fram till det land som han hade blivit lovad. Han får gå upp på berget, blicka ut över landet där i Jordanflodens dalgång. För att se att det finns, att de har rört sig åt detta hållet. Och sen dör han. Och så ger han ifrån sig uppdraget till Josua. Och Josua, han förbereder nu folket för att ta sig över den här Jordanfloden och in i det landet som Gud har lovat. Och då kan man tänka sig att efter all den möda som både Moses och folket har fått uppleva under alla dessa år, att det nu då skulle gå ganska enkelt och snabbt och komma in i landet, slå sig till ro och hitta sina ordningar. Men så sker inte. Utan det blir en kamp också under hela Josuas liv. Ingenting var riktigt så enkelt som man kanske hade önskat och hoppats på.
Men de rörde sig hela tiden framåt. Och det är också det som skildras i Hebreerbrevet. I det som kallas för trons kapitel. Där blir Josua och fler med honom, Moses och andra människor, exempel på trons folk. Alltså de som såg någonting i fjärran och som rörde sig åt det hållet. Men som under sin livstid inte fick uppleva detta löftet helt och fullt. Men som ändå rörde sig framåt i den riktning som Gud stakat ut. Mot någonting som hägrade, som var viktigt. Då rörde sig alla dessa människor framåt. Och de beskrivs i Hebreerbrevet som gäster och främlingar på denna jord. Alltså de slog sig aldrig ner helt och fullt, utan de var hela tiden på väg. Och det de var på väg till, det verkar som om det var och kan beskrivas som ett tecken på något ännu större. Hebreerbrevet skriver att Gud har ju förberett för dem en stad i himmelen. Alltså, det uppdrag de hade fått, den bild de hade sett, det de strävade efter hela liv utan att riktigt, riktigt nå fram. Allting som de hade drömt om uppfylldes inte under deras livstid. Och ändå gav de inte upp. Utan de tog ett steg till. De gjorde vad de gjorde därför att de hade blicken fäst längre fram. I den stad som Gud har berättat för dem. Och därför, skriver Hebreerbrevets författare, blev de inte nostalgiska. Och letade sig tillbaks, när det inte blev som de hade tänkt, tillbaks till det som var känt och tryggt. Det de hade lämnat. När hela livet var de på väg. Därför att de hade blicken fäst på någonting längre fram. Guds stad, som Gud har berett för dem alla, troende. Och därför blir frågan om vad händer när vi dör inte bara en teoretisk fråga, inte en filosofisk fråga, inte bara en personlig själavårdsmässig fråga. Även om alla de aspekterna är viktiga. Utan det verkar som, när vi läser texterna, som om frågan omkring de döda och de dödas uppståndelse också har en inverkan på vårt liv här och nu. Det vill säga vad vi gör med livet. Att det vi strävar efter inte är att allting måste uppfyllas här och nu under det korta liv som vi lever. Om vi har blicken fäst längre fram. På Guds stad. Där alla är levande. Och vi är en av dessa som hör till de levande. Inför Gud. Ja, då blir det vi gör här och nu. Inte oviktigt, utan tvärtom viktigt. Och som ett tecken. På det som sen ska komma. Vi blir inte nostalgiska. Vi stannar inte någonstans. Vi önskar oss inte bakåt till en guldålder då allting var bra. När vi rör oss framåt. Vi rör oss framåt. Vi fäster blicken längre fram. Eftersom vi vet och tror och bekänner att en gång ska Gud uppväcka oss alla. Det är ju från en människans perspektiv. Men för Gud är vi alla levande.
Moses Gud är också Isaks, Jakobs och Abrahams Gud. Och du kan lägga till den listan alla de som du har nära och kära, som inte längre är vid livet här och nu. De kan du nämna vid namn. Och snart blir den listan en lång lista. En lista på trons människor. De som har gått före. De som inte heller fick uppleva allt uppfyllt under en livstid. Men som ändå strävade och vars liv blev ett tecken om det som kommer och som väntar oss alla. Så blir de en inspiration. Inte bara för det som väntar där borta, utan för livet här och nu. Amen.